Till en block sen när du kan spränga dem. De som blir icebreakade. Jaha, jaha, gör jag. Varför ska alla sitta bredvid Ultron? De har 5000 HP. Sprid ut det. Alltså det är svårt att komma runt. Erik, ställ dig bakom bossen. Stå bredvid den då. Mm, det brukar vara bra. Har vi en tank för bossen? Nej. Okej, släpp. Block. Nej, fi. Nej, Affe kastar. Sitter du med sin jävla elgrej? Okej, döda mig. Stacka. Stacka. Janne. Chill, bror. Jag har bara 17 000 spelare. Flytta Adson. Bra. Det var inte den sista. Jag har 6 Ads. Bra, nu kom de. Där är alla. Mm, det är gröna också så. Mm, bra. Plocka upp alla, allihop. Han laggar rum som en jävla... Grön, börja. Alla sorry, boys, GFN ringde. Fan vad osköna fighten är alltså. Nej, vad tufft. Bossen. Just the times. Så, de är döda. Tillbaka bossen. Han flytt. Ja, just det, där försvann han, sorry. Tänk alla på den stärken. Man mycket DPS. Vi är sjukt på DPS. Ja. Okej, vi måste ta lite lugnt med DPS just nu. Min screen var helt svart. Mer, mer, kom igen. Fort, vi kan dra ner till 30 i alla fall. Nu, men jag ser inte fisk. Mm, det är inga alls just nu. Alltså det är wipe. Nej, för vi måste låta dem gå. Ja, Erik, hur många gånger har jag inte gjort den här? Ska vi chilla på DPSen nu eller? Chilla lite på DPSen. 30% så chillar ni. Chilla som fan. Eller så chillar vi bara på 30%. Nej, ja, nu ser jag, nu ser jag, nu ser jag. Sänk min block. Jag kör lite grann på ads nu. Black screen i 20 sekunder typ, eller 30 sekunder, jag bara fan. Ni kan ju döda ditt ads, vad fan ni vill. Skit i bossen nu! Skit i bossen. Ja, nu chillar vi på bossen. Alla skit på bossen. All... Ut med. Skit i bossen, mjuka ads. Skit i det fortfarande. Ska jag se till när du ska spelstil eller håller du koll på det själv? Jag håller koll på det, brorsan. Verkligen. Ska vi skita i bossen fortfarande? Stacka upp, nu måste ni stacka. Kom vi måste där. Fortfarande stacka i bossen. Kan sluta döda bossen. Det är bara jag som står och slår på den, tror jag. Sluta slå. Nej, det är Searing Totem. Det är din. Nej, det är inte din. Erik, kan du ta den där? Erik, ta den där. Ah, bra. Smith, tänk på var du står och slår på den. Nu ska jag fan ta ödsen, alltså. Ja, där är jag. Snyggt. Så alla i Kirk hade ödsen, så de kommer bli skadade. Ja, fan. Om du tar sjukt lite... Har du monetizat? Smith, tänk på... Så, kan vi döda honom? Shield wall! Grön fas! Go, go, go! Vad fan var det där då? Men... Det var grön, jo det är alltid sådär. Jag antar att jag brukar stå för långt ifrån. Japp. Yep. Och njukad, boss med. Mm, när tar man BL? Det är ju sista fasen. Det är inte den sista fasen, det känns som det.
Nej, det är... Ser vi koll på det? Nu! Tim, plocka upp den här stora. Det är så jävla sned när man drar shadow för en sekund. Akta er för isen, ja, jag kär. Akta er för marken. Akta er för marken, ja. Den knas. Stod i elden, det är bra. Jag flyttar mig så snabbt jag kunde. Akta på den där, Björn. Jag är på andra sidan rummet. Nej, vad gör du, galning? Siktar den på mig och grejer? Såklart. Ja, det är svårt. Du Perkos, du Per. Fast nej. Jag kan ju inte ens komma till resten, det var kul. Han börjar söka om 10 sekunder, boys. Hur fan då? Jag fattar inte, ja. Jag hade för mycket DPS, jag förstår. Vi måste chilla på DPSen och ändå berserken. Det är fan sinnes. Okej. Okej, jag rassar den där fula jäveln där borta. Jag hörde att det går åt två stycken, så jag tycker Kalle får den andra också. Kan man inte alls. Åh, fy fan vad sick. Det vore helt sick. 2000.